Skellefteå. Bytet till pendeltåg mot Arlanda och Uppsala. Ja, ursäkta mig. Den ska vi se på. Den ska vi se på igen. Den ska vi se på. Och den ska vi se på. Bra filmer på detta planet. Eller vad säger du, Kiki? We approve. Våran första dag in i New York. Nu ska vi till tunnelbanan för att vi ska åka till Sephora. Är vi taggade? Jo! Är det Madison Square Garden? Där är Empire State Building. Och där är Kiki! Okej, så där har vi Target och där var vi precis inne och handlade lite. Hup, hup. Och nu ska vi in på Sephora och köpa lite smink. Här har vi då Madison Square Park med lite fina skyskrapor vid. En del av Manhattan skyline. Nu ska vi till IHOP och käka lunch. Flat Iron Building. Nu är vi på dag 2 här i New York. Idag skiner solen. Solbrillorna örn. Man känner sig lite så fancy. Nu är vi på väg in dit. Oj, inte in dit. Vi är på väg in i parken där. Central Park är vårt första stopp. Skitsamt. Så det är så vackert här. Det är verkligen en mycket härligare dag än vad det var igår. Mycket bättre väder. I approve. Det är så tyst och skönt här inne. You're so cute. Bye.
Bye. Nu är vi på G till Times Square, som ligger lite längre ner häråt. Så det är sjukt vad fint det är här. Så vi är på Times Square nu. Här var det lite blåsigt. Lite kallt om händerna, men... Nu är vi på väg till The High Line, en fin park som finns här i New York som går uppe mellan husen. Det var tåg som gick där uppe innan, så när tågen slutade gå så gjorde de om det till en park. Så att dit är vi på väg. Efter Times Square så gick vi till ett ställe som heter Doe, käkade en munk och... Sen så gick vi in på ett ställe som hette, vad det hette, Whole Foods. Vi har spannat läget lite. Och nu är vi på väg till The High Line. Och nu är vi uppe på The High Line här vid. Kan ni till exempel se rälsen från där tågen gick innan? Ja, precis. Här kan man sitta om man behöver vila. Can I see some artists down the street? No, thank you. Stormvind här. Men det är så fint. Då ska vi se långt, långt, långt här borta. Där har vi frihetsgudinnan.
Det är ganska långt ifrån oss. Ganska coolt att vi kunde se den i alla fall. Jag och den där människan där var precis på ett ställe som heter The Sugar Factory. Och de hade drinkar där. Vi delade på två. Och så åt vi lite pommes. Och jag åt en grilled cheese sandwich. Och fick mycket goda skratt där inne. Och ni såg förmodligen innan hur det var när de gjorde drinkarna åt oss. Och nu är vi på väg till Ground Zero. Det är ungefär 40 minuters promenad dit. Det enda vi har gjort idag är att vi har gått. Efter vi har varit på Ground Zero så ska vi till Brooklyn. Nine-Nine! Man får ha lite kul när man är på semester. Man är i the concrete jungle where dreams are made of. Så vinkar vi till en bil där som lättast går över. Vi ses vid Ground Zero. Nu är vi på Ground Zero. Och först och främst så måste jag visa. Det är fest där uppe! Party and yay! Sen har vi en liten fin måne där. En liten fin kiki där. Så här vid stod ett utav tornen. Och där borta stod det andra. Lite svårt att visa nu när det är mörkt. Men också så har vi, här är One World Trade Center. Det är tornet som de byggde efter de här två tornen blev förstörda. Fun fact, alltså när jag var här för 3,5 år sedan med min pappa så var de inte klara med One World Trade Center. För att nu för tiden kan man åka upp i det. Typ längst upp där uppe. Det är inte som Empire State Building att man kan stå utomhus och se ut. Men man kan fortfarande åka upp i det. Men det kunde man inte när jag var här för 3,5 år sedan. Men nu kan man det. Så som sagt, här vid var ena tornet. Här vill se man namnen. Det är lite mörkt nu. Det var någon som hette Vincent. Nu är klockan 9:30 på kvällen. Vi har varit ute i Brooklyn och skaffat tatueringar som ni såg. Och nu är vi på väg att käka. Vi ska käka på Joanne. Det är Lady Gagas pappa som är restaurangägare till denna. Och den ligger bara 3 kvarter ifrån där vi bor. Så det är nära och bra hem sen. We approve. Let's go. Ja, då var det söndag och våran sista heldag här i New York. Idag så har vi varit på ett ställe som heter Donut Planet och fikade lite. Och nu var vi precis inne på någonting som heter Barcade som ska vara både en bar och en sån här arcade, en spelhall. Men den var ganska, det var en stor flopp. Det enda som var roligt där inne var så här flippermaskinerna, ni vet, de sån här pop, pop, pop. Så, vad är det vi är på väg nu någonstans? Bara kolla runt stan.
Ja. Vi har bockat av listan. Det känns ju lite tidigt att åka till Buckle Lounge kanske. Ja, lite tidigt är det. Eller så kan vi bara börja gå ditåt och se var vi hamnar. Se någonting på vägen liksom. Ja. Det är liksom ingen stress idag, bara chilla. Imorgon flyger vi hem typ 5-6 på kvällen, landar 7 på morgonen svensk tid. Idag är det skitbra väder i alla fall. Inte ett moln på himmelen. Hej. Hello människor från Down Under. Jag ska vara. Nu sitter vi inne på en thai-restaurang. Beställt in lite mat. Pad thai. Vi har varit på Victoria's Secret Pink och shoppat lite. Ups, lite sån här spontan shopping som inte blev den billigaste. Men det blir bra grejer i alla fall. Och nu sitter vi här och väntar på maten och fått lite drinkar. Cola Zero i den. Nej, vanlig cola menar. Jag önskar att det var Cola Zero. Och där har Kiki sin drink. Som jag inte ens kommer ihåg vad den hette, men den var god i alla fall. Vad hette den? Shirley Temple. You happy with it? Yes. 10 out of 10. Yes. Så, ja, vi har gått mycket idag och det är fint väder. Så nu blir det skönt att vila fötterna lite och få i sig lite mat. Här har vi Empire State Building. Som lyser fint. Ja, det var det måndag. Vi har packat våra väskor. Och vi ska checka ut om ungefär en timme från hotellet. Och hemfärd blir runt 5-6 ikväll. Så vi ska väl se om vi äter någonting eller om vi äter på flygplatsen. Eller så vi får se helt enkelt. Men ja, det har varit en bra resa. Vi har hunnit med väldigt, väldigt mycket på de här 3 dagarna. Eller ja, 3,5 dagarna vi hade här. Men när vi landade i torsdag så var vi typ enbart här på hotellet. Och så var vi och käka. Och sen lite samma sak idag, att vi bara är på hotellet innan vi åker hem. Men vi har haft ett bra, fint väder. Förutom när vi hamnade i spöregn i en timme. Hey. Men nu är det dags för hemfärd. That is the perfect.